till presskonferens efter Gais Syrianska, siffrorna 01 2812 åskådare. Och vi får hoppas att ni höll varma. Ja, Mr. Milosevic, du får äran att inleda med en summering. Jag får tacka för det. Det känns väldigt bra med 3 poäng. Det känns som att vi kom hit för att, som du sa innan matchen, vi ska vara rätt cyniska och försöka sätta prägel på matchen och spela bra försvarsspel för att så småningom komma in i matchen och spela lite mera fotboll. Det blev inte så mycket fotboll, det blev hela vägen försvarsspel och kämpa insats. Men det är också matchen och det är också poäng. Vi behöver inte, tycker jag, be om ursäkt för det. Liksom. Vi hade en idé och vi lyckades inte genomföra takten hela vägen. Men vi tog en stor poäng som vi tänkte att det ska vara kanske 10-15 minuter. Så att jag är väldigt, väldigt stolt över killarna och deras inställning och attityd. Och det räcker att de ger sig till poäng. Vi får gratulera så länge och så går vi över till Thomas. Hur låter din summering idag? Ja, men Syrianska vann ju förra gången med hemmaplan och spelade egentligen ett likartat spel, så att vi förstod väl att det skulle kunna bli den prägen på den matchen också. Och det blev det ju med. Förra gången så tycker jag dock att de hade en hel del mer eget spel, och det blev väl egentligen bara att det var vi som hade bollen. Och första halvleken så dyrkade vi inte upp dem tillräckligt bra, utan hade lite för mycket spel i sidor och bakåt. Och andra halvleken blev mycket bättre och tyvärr får inte vi in bollen. Tyron ska ha en målchans och den gör mål på den, så det kan man kalla 100%igt. Och vi gör inte mål. Fotboll går ut på det, så att vi har inte haft marginalerna med oss, och det är någonting som vi får jobba med helt enkelt. Och gå tillbaka till grunderna helt enkelt. Se till att sätta sakerna och se till att göra det rätt hela tiden. Det var inte så här jag tänkte, det kan man säga. Ja, jag har hört båda tränarna och ordet är fritt. Ställa frågor. Hur mycket större att Gabriel går ut i guld? Ja, det är klart att det störde, eftersom han var en del av den matchplanen vi hade och att vi skulle kunna ha ett spel på honom också. Så att, det är klart att matchen tändas ju för vår del ganska mycket med tanke på att vi får en snabb spelare där framme istället. Samtidigt så hade vi kunnat utnyttja det också. Men det är klart, som svar på en fråga, det påverkar oss en hel del. Det ska jag inte säga. Och sen är det ju tråkigt för hans egen del också. Så att, fått kämpa länge nu och trodde att han skulle vara tillbaka nu. Började matchdagen, han är ju spelaren som kan söka tag i bollar och ta ut i ett helt annat spel. Ja. Jag tänkte inte på att ta in amerikanen där och istället för att få lite likartat. Vi har provat det och han är inte bekväm med den rollen och han vill vara längre ner i banan. Det hade varit möjligtvis att vi hade det i åtanke att flytta upp Drugge ett steg och så sätta in Bob. Den fanns med, helt klart. Ja, det var det andra alternativet först. Så att, just på grund av att Drugge ska ha saknat bra på den positionen och vi vill inte ändra på det spelet heller. Det är han som levererar bollarna. Det är ju han som är våra kreativa spelare, så att därför vill vi kvar dem där på det sättet. Men det kunde varit helt klart ett alternativ i alla fall. Det var ett alternativ. Fler frågor till herrarna? Då gör vi det otroligt simpelt. Stort tack för att ni kom hit idag.